Fisch. Bingo, du brettet deg selv. Nå må du bare brettet deg selv. Det er bare hva som du får. Bare hva det er det. Jag är bara glad och sorry, det var en fjärde med det våren. I körde du far i det, så det var en dag. Där kan jag då fara den där. Det var en fjärde, det var en fjärde. Kan du Pardon, Dieu, on m'a dit ça. Mais quand t'as blanc, oh, on est au fond. Non lo so,